för att det är en jättebra erfarenhet. Jag är med i styrelsen för att jag vill engagera mig. Jag är med i styrelsen för att jag vill kunna påverka min studietid. En sån här chans får man bara en gång i livet. Och det är jättekul! Det bästa med GH:s styrelse är gemenskapen. Det bästa med styrelsen är att vi har riktigt roligt tillsammans. Det är en jättebra merit. Och så har vi jättekul också.